inne i Jackson Hole där. Windows down, cruising around singing every song they know, 'cause they're still young, just trying to live it up till the blood runs cold. Now I can't count all these stories I've heard from family before me, how they'd back road drink and wind up lost amongst the trees. Letting go of these roots has let this damn world grow so weak. Got the things I do to lift this ghost town off its knees. Remember days when you can go roll around, crank your little drawer straight and know every face in this town. Remember days, a helping hand could always be found. Ice cold beer and baseball games were always common ground. Summer days made creek swimming and baling hay. When Sunday came, you sit around a table and say your grace. Where my grandfather always told me to think before I speak. Hell, that's probably why he's a man I strive to be. Letting go of these roots has let this damn world grow so weak. God, the things I do to lift this ghost town off its knees. Remember days when you can go roll around, crank your little drawer straight and know every face in this town. Remember days, a helping hand could always be found. Ice cold beer and baseball games are always common ground. På Snake Rivers Brewery här. Käka lunch och ta en nytillverkad öl. Direkt nerifrån maskineriet. Det blir gött. Och nu kom det en bisonburgare. Looking good. Yeah. Great. Do you have any salt? Salt. Salt. Sure. Ser bra ut? Ja, det ser väldigt bra ut. Thank you. Här blir fint, inne på ett bryggeri med en öl. Direkt ur systemet kom den ner här liksom. Där uppe. Kan vi säga som vi säger Dalarna, eller Gangna. Kan bli bättre. Let's eat, folks. På en riktig brunbjörn. Jag ska hålla låg profil, säger han. Det är inget svårt för mig som är 1,70 bara. Nej, jag är ingen längre än så. Eller kortare än så, eller vad man ska säga. Nu ska vi ut här på fältet. Här rinner Flat Creek. Slingrar sig fram. Ungefär som Tunaån hemma. Otroliga böjar. Och så det ska finnas stor fisk i den här. Men de är skygga, så man ska hålla låg profil när man fiskar. Och det är till min fördel då, med min låga höjd då. Krypa är ju inte min starka sida idag. Det enda jag kryper är för marigt då. Men det här ska bli spännande. Här ska jag kunna kläcka Green Drake, säger de. Det är ju deras stora Forslända Danica. Även PMD och små sländor. Vi har haft sånt väder. Det har regnat hela förmiddagen. Vi har gjort stan, Jackson Hole. Så
suttit och tagit en lunch på Snake River Brewery. Väldigt trevligt. Så det här, ja, det blir spännande. Första fiske idag. Bäcklunds knä håller ganska bra. Han går på piller och öl. Han är stark. Peppar och bark. Verkligen. Litet åfiske kan man säga. Här är det. Spännande. Här är det. Fiskar lite gräshoppa i den här kanten på andra sidan. Kör på, se. Hitta någon fisk. Här var vi säkert också. Vi börjar väl fiska oss lite uppåt. Det är ju ingen risk att någon är före oss. Ja, jag förstår det. Flat Creek. Där vi var igår. Så jag kan lyckas få någon fisk idag också. Så kan få med på bild. Det var lite misslyckat igår där. Det kom de på när jag trodde de var avstängd och tvärtom. Det ser ut att få bra förutsättningar och det kommer att spricka upp och det blir soligt. Med tur så kommer det igång en kläckning här också. Det ska man ju kunna se fisk mycket tydligare, men de kommer ju kunna se oss också som sagt. Ja, jävla fin creek alltså. Med grov cutthroat. Spännande fisk. Och så nära. Väg nära.
Åka. Inne på. Bakvattnet. Hemma kastet så bakvattnet blir blankt ett tag. Så ligger flugan så kort stund. Gått ner på knä här nu. Ett knä i alla fall. Har ju bara ett. Den andra kan jag fan stå på. Jag provar om det går. Bara en grå liten plymf på så att det är väl fel. Prova med den här. Byta till en flamma annars. Bruen lite ändå. Nej, han tog han. Kom och jag. Han var på en segning. Jävlar, här har vi slitit för dråt. Här har jag jobbat för idag. Fy fan, och så tar han en grå flint till slut. Jag tror ändå att presentationen är hela tiden. Helt klart det som är det viktiga. Kommer flugan rätt. Jävligt pigg fisk. Ja! Det är bara du kvar, Lennart. Det är bara du kvar. Det är den största kattflöten. Fia. Som bara de är så vackra. Thank you.
Jo, flimplan. Det är väl alltid, ja, kan, jag tror jag tar en själv. Ja. Kameran pekar åt. Ja. Fan, vilken vacker fisk alltså. Går han in under buskan. Ja. Han är på, vet du. Han är... Aj, hell. Oj, oj, oj. Ja. Gå in under det jävla böset. Så filmar jag rätt ner i backen. Är det inga grundare någonstans på den här sidan? Du försöker få honom att lyssna. Har du han? Jo! Ah. Vilken fisk som fick avsluta den här otroligt fina resan. 2 dagars fiske i Flat Creek. Med mat ute på öppna fält. Jag tackar dig Lennart för en underbar resa och ett härligt sällskap. Vi avslutade med besökade Mormon Barn med utsikt över bergen i Tetons. På hemvägen tog vi en riktig brakmiddag på The Bird som ligger söder om Jackson. Kan rekommendera restaurangen. Jag vill även tacka mina släktingar i Salt Lake City, Carl för lån av bil och ni övriga för den generositet ni visat upp mot oss. Jag hoppas komma tillbaka.